Hej! Vi två har skrivit en helt ny fantastisk bok som heter Box. Och vi presenterar där ett nytt deckarpar. Det är polisen Mina Dabiri och mentalisten Vincent Walder. Och tillsammans måste de lösa en besynnerlig mordgåta som inte bara tvingar dem att ställa sin kompetens till yttersta. De måste också hitta varandra och bråka lite med en omvärld som inte alltid förstår vad Vincent och Mina egentligen är ute efter. Låter det spännande? Det är det. Och vi tror att ni kommer älska att lyssna på Box. God förnöjelse.